C'est pas mal, Nei, det var en høydare. Han har hatt med seg et palla med sånt, så vi sikkert får tomme for kvelden for å øve. Ja. Det må man sjekke ut for noe, Karl. Har du sett seilflyprofil på vingene? Ja, det er jo så tynt, kanskje. Var det jeg tenkte at det skulle sett sånn en mikro-seilfly? Ja. Ja, folde på kveld. Hva var det? Har ikke sjanse å se de kameraene, vet du. Det der var jo bare alvorstilig. Ja. Så det litt farlig ut. Det det där är som ska laga det. Det som känns att bara hoppa det ikväll. Då. Så lite vet du, ser du säkert inte. Han har försvant ju långt bort i det. Håller du själv, vet du? Få bort det. Ja. Nu är det här. Han står där uppe. Det är det nu. Nu är det ju bara sån tomgångskörning. Haft han ut batteri kanske allerede. Det kan gått den här. Det kan vara 400. Oj. Satan. Allvar. Det var jävla karriär. Finns det inte det för något fel? Ja. Ja, ser vi det som... Mm-hmm.
Jeg synes det er rett bak, kanskje. Hva antenner? Hva antenner? Hva antenner?